Den här dagen, det har varit så mycket. Jag fick ta det lite lugnt nu när jag jobbar på andra anläggningen. När jag jobbade på första. Jag höll på det. Jag höll på det. Jag hade för mycket medlemmar. Så himla mycket. Men nu, det gick bra. Jag är blöt. Så mycket har jag svettats idag. Allting är blött och jag fattar inget. Mina byxor är blöta. Min tröja var blöt. Tjocktröjan jag hade på mig var blöt. Herregud. Men det är roligt med varmare väder. Jag ska flyga. Det är roligt. Vi vill ha varmare väder. Vi vill ha sommaren. Nu, inshallah, låt det hålla ända fram till september. Vi vill ha bra väder. Regna, det får du göra här och där. Men jag vill att det ska vara bra väder juni, juli, augusti. Inshallah. Vi hoppas. Vi hoppas verkligen. Han körde ända fram dit. Vart såg han? Om jag inte hade sprungit tillräckligt så fick jag springa igen. Det var officiellt att typ jag var sjuk. Jag ska göra det. Jag ska göra te för min hals. Jag såg ju långt. Alltså, det är så att det blir svårt att andas. Jag kände av igår redan att det här skulle hända. Ja, jag kände av. Jag har till och med skickat sms till min chef idag. Det känns skumt i min hals. Som en förvarning. Jag fattar. Typ en tesked av det här. Oh my god, det är så skönt. Så varmt. Jag tror jag har feber. Så sätt på. This is byggt batteri på den här grejen. I need it. Vad gjorde jag? Te. Så sjukt. Oh my god, lukten. Ska man catcha upp på all anime som man har missat medan jag äter? Ja. Jag är så trött, det är så varmt. Finished my Hero Academia. Now to this. It's a isekai anime. Jag har verkligen inte energi till att säga hela det här namnet. Men okej. Still sick, so. Still sick. I got lazy, so. Jag filar
naglarna. Jag ska kolla. Och Patte. Saknar tjejen. De ser så ojämna. De ser liksom inte lika långa ut, men we do what we gotta do, I guess. Så de höll på att bli för långa. Eller de vart för långa för att en nagel gick sönder i måndags och så gick en idag sönder. Jag vloggar! Tur! Den här serien, jag har velat se den väldigt länge, men vi får se. Det ska bli roligt. Plus att det är han, han är jätterolig. Jag kollade färdigt på Patricia. Och så kollade jag färdigt på, vad heter det? Halv åtta hos mig, Camilla Hamid. Serien med TikTokare. Och så hittade jag henne. Det är någon helt ny. Jag vet inte. Jag bestämde mig bara för att kolla på henne. För hon såg skön ut. Så jag bara, låt mig kolla till min video. Så jag ser, du vet, här, kommentarer från Patta. Och så skriver hon, inget går som planerat, inte ens titta på videon. Och jag bara, va? Och så står det, det här är det som står. Det var talkshow med promenader, ingen får som planerat. Det ska gå som planerat. Jag kan inte. Jag kan inte. Har det stått så sen sända? Alltså den har varit ute i 4 dagar. Jag orkar inte. Jag orkar inte. Vi frågade om jag ska byta. Eller om jag ska Jag ska byta, men hade det inte varit roligt om jag märkte det och bara lämnat det som det ska? Det skulle vara så himla roligt alltså. Jag dör. Alltså, jag tror att det är jag som är varm, men det känns lite kyligt ute. Lite, alltså så här lite kyligt ute. Jag kan inte ta trapporna. Störigt är ju att hissen säger vilken plan. Va? Vad heter det? Störigt är ju att hissen säger vilken våning man ska till. Alltså jag mår ju bättre. Alhamdulillah. Jag mår mycket bättre än vad jag kände i onsdags. Men jag har, alltså det är en liten väg kvar till att bli frisk. Alltså, du vet våran granne bredvid oss? Hennes nycklar var kvar i hennes, vad heter det, dörr, du vet. Så jag bara, ska jag flinga? Så jag plingade, jag bara. Jag har varit sjuk sedan tisdags, som redan vet. Och jag ska ut och handla lite, tänker jag. Så eftersom jag ska ut i den här kortarmad så kan jag på mig ärmar. Helt enkelt. För jag orkar ta på mig en lång ärmad tröja under. Alltså tips till er allihopa där ute. Om ni har något kort och är såhär varmt på sig, långärmat under, köp ärmar. Alltså så lättare kan det inte bli. Okej, så ja. Såg något klipp Häromdagen igår med Bianca, då hon hade klocka över hennes tröja. Så jag är såhär, it has to be acceptable. Men vi ska ut, vi ska handla lite. Nu är det så att tre i familjen är på Järvabadet. Och en i familjen är och jobbar. Jag tänkte göra tacos med vegetarisk färs. Nu är det så att vi har vegetarisk färs hemma redan. Men vi har inte alla ingredienser helt enkelt. Så jag har nu städat färdigt. Jag har lite städ kvar, men jag liksom hinner göra det sen, tänker jag. Så vi ska ut. Vi ska handla. Vi ska också hämta saker som jag varit sugen på, men inte liksom orkat att hämta för jag har varit så sjuk. Jag behöver ingenting härifrån. Jo, jag skulle kolla.
Vi har bröd. Jag måste bara kolla om vi har liksom krydda. Ja, det har vi. Gud. Jag har jättemycket. Okej. Okay. Det är det vi ska göra. Eller det är det jag ska göra. Och ni följer med. Ja, jag tror... Vänta, det var det jag skulle kolla. Vi brukar lägga rödlök i tacosen också. Har vi rödlök här? Ja, det har vi. Nice. Då har vi det. Men då är det typ resten av grönsakerna och chips. Ja, tacoschipsen som är kvar. Åh, oh, och dippen också. Nu får vi hoppas på att... Ska jag på mig solglasögon i frågan. Alltså den här robotdammsugaren hatar mig typ. Om jag ska ha med mig båda glasögonen. Jag tror jag har med mig båda. Det är det som jag måste hitta en sån här liten sån här ficka som man kan ha glasögonen i. Ah! Fastna. Där. Nu ser jag. Jag var blind i typ 3 sekunder. Den här packar jag ner ifall att jag behöver. Men den lägger inte jag den tillsammans med nycklarna utan hjälper. Då ska vi iväg helt enkelt. Jag vill sätta på dammsugaren här i hallen. Så vi kör. Nu är vi iväg. Sen kan jag plocka upp lite skor och det. Så att dammsugaren kan dammsuga i fred. Jag känner ju mig alltså mycket bättre än vad jag kände liksom för 2 dagar sedan. För 2 dagar sedan då var det liksom kaos. Då kände jag liksom i benen att det mådde verkligen inte bra. Ja, jag går runt i pyjamas. Så både pyjamasbyxor och pyjamasklänning. Look at this! Oh my god. Har det här blommat bara av att jag varit sjuk i några dagar? Såg inte ut så i måndag ska jag säga till er. Men jag har ju varit sjuk sedan tisdag. Och det här är första gången jag har gått ut. Sen i måndags. Sånt här. Åh, jag är jätteandfådd. Men det här är sån här körsbärsträd. Jag tror att det är körsbärsträd. Men den här blommade i typ 5 dagar. Och sen var det färdigt. Så jag måste basically, om jag vill se körsbärsträd, åka in till Kungsträdgården. Men, vänta, förlåt. Jätteandfådd. Och det här är så här, jag har bara gått... Jag har inte gått jättemycket. Men det är typ... Jag är inte 100% frisk, så... Vad var det jag skulle säga? Ja! Jag har 2 fina bilder med körsbärsträd. Då måste man åka in till Kungsträdgården. Och jag har inte varit i stan på liksom, det känns som månader. Så, alltså det kommer ju inte hända. Jag tror inte jag kommer åka in till stan supersnart alltså. Men ja, det var det. Låt mig andas och leva. Det här är varför jag har med mig båda glasögonen, för jag ser ingenting bokstavligt talat. Jag ska försöka göra det här med en hand. Eller, jag fuskar för jag håller. För jag håller andra paret med andra handen. Så. Jag vill ha pålägg, det var jättelänge sedan. Eller, jättelänge sedan. Det är så här, vi hämtar pålägg. Och så blir de uppätna på typ en dag. Jag är så här, how? Hur lyckas du med det typ? Eller hur lyckas ni med det typ? Så jag har hämtat 2 stycken. Inte för att det kommer hjälpa, utan det kommer ju vara slut också. Inom ganska snart. Undrar om de har citronkladdkakan här. Nej, det har de inte. Såklart har de inte det. Ja, vi har smulpaj hemma. Ja, det glömde jag filma igår. Att vi har smulpaj.
De håller på att göra om här. Se. Kostar den här bara 50? Den här kostar bara 50. Jag hämtar den. I don't care. Den här är prisvärd. Alltså så mycket mer prisvärd än allt annat. All annan glass i paket, för de är så himla dyra. Det är typ 6 stycken i den och den kostar 50 kronor. Jag är så här, ja, om du jämför att du köper en sån glass eller paket, då blir det billigare i paket. Men oh my god, de har inte den. Jag vill köpa fyllda cornflakes, men de har bara Kellogg's. Whatever, de har ett märke som är på boykottlistan. Varför har de inte den? Jag får fråga typ mamma om hon kan hitta fyllda i en annan ICA, för att jag kommer inte köpa den där, ska jag säga till er. Nu blir jag bara liksom här runt och kollar om jag hittar någonting jag vill ha. Åh, kolbitar. De är så dyra dock. Okej, whatever, nu tror jag är färdig faktiskt. Åh, bingo. Nej tack. Jag har läsk hemma. Jag vill ha en äppeldrycka dock. Här då. Det är så skillnad. Men, som sagt, vi har läsk hemma. Behöver inte hämta. Nu ska vi hämta tomater faktiskt. Jag tror gurka också. Färdighandlat. Och fast jag la till lite saker så höll jag mig inom budgeten. Nice!